Ja, muslimer är vårt största utländska hot. Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson formulerade igår partiets tankar i en debattartikel i Aftonbladet och reaktionerna blev starka. Bland annat polisanmäler Centrum mot rasismartikeln för hets mot folkgrupp. Säg välkommen till dig Jimmy Åkesson, partiledare Sverigedemokraterna, och välkommen också centerledaren Maud Olofsson. Muslimer är vårt största utländska hot, skrev du Jimmy Åkesson. Hot mot vad då? Jag skrev inte så där. Det var Aftonbladet som skrev det där och man tillskrev mig det som ett citat och ja, det stämmer inte. Andemeningen i hela artikeln var ju den. Det stämde väl överens med innehållet. Nej, det är det den inte gör och det är det som har lett till in hela den här debatten på fel spår. Och det jag vill påpeka i artikeln är att det svenska samhället successivt håller på att anpassa sig efter islam. Är det hotfullt på något sätt? Det är ju ett allvarligt hot menar jag, framförallt på lång sikt. I takt med att den muslimska gruppen växer så blir det ett hot mot det svenska samhället. Men hot, på vilket sätt hotar det? Vi ser ju en muslimsk grupp som de senaste 30-40 åren har växt väldigt kraftigt. Från att på 60-talet har varit kanske ett tusental muslimer i Sverige till att idag omfatta en halv miljon människor. Det är en väldigt snabb utveckling. Vi ser att i takt med det här så har också kraven från den muslimska gruppen ökat på det svenska samhället. Vi fick till exempel för ett antal år sedan se en kravlista ifrån en av de stora muslimska organisationerna i Sverige, Sveriges muslimska förbund. Där man då krävde bland annat särlagstiftning i Sverige. Och det är intressant som en direkt fråga då till Maud Olofsson, därför att ordförande för Sveriges muslimska förbund, Mahmoud Aldebe, är ju centerpartist och kommer att kandidera till riksdagen för Centern. Och då är min direkta fråga till dig, är det så att säga, står du bakom Mahmoud Alebes kandidatur till riksdagen? Det är inte min sak att göra. Jag har sagt att alla som ställer upp för Centerpartiet ska stå upp för den grundläggande värderingen. Alla människors lika rätt och värde. Det innebär och det är det som är det värsta med det du säger. Därför att de grundläggande värderingarna om alla människors lika rätt och värde, de gäller inte för dig och inte för ditt parti heller. De gäller ju inte för Mahmoud Aldebe heller, eftersom man kräver särskilda rättigheter för den muslimska gruppen. Nej, precis. Och det har jag kritiserat. Jag står inte bakom det. Men då kommer han ändå att få kandidera för Centern. Alla får kandidera för Centerpartiet. Men du, om jag får prata till punkt, går det bra det? Absolut. Mm. Det som jag tycker är det värsta med dig, det är att du kollektivt bestraffar en hel grupp människor. Och jag försökte tänka igår, om det är så att jag skulle råka ut för samma sak, jag är kristen. Om någon skulle säga åt mig, alla kristna är ovälkomna i Sverige, hur skulle jag reagera då? Alltså jag har ingen möjlighet att försvara mig. Jag har ingen möjlighet att överhuvudtaget argumentera därför att du har kollektivt bestraffat en hel grupp. Det tycker jag är det absolut värsta. Om man inte ställer upp på de grundläggande värderingarna om alla människors lika rätt och värde, då har man ju någon helt annan grundsyn. Och det är det vi ska diskutera. Varför gör du inte det? Fast jag står upp för alla människors lika värde. Det jag diskuterar i den här artikeln det är det svenska samhällets anpassning till muslimska krav. Inte huruvida muslimer är lika mycket värda eller huruvida muslimer ska få lov att vara muslimer eller inte. Men alla muslimer... Då har du bara läst rubriken som Aftonbladet har satt, då har du inte läst artikeln. Jag har läst hela artikeln. Och det som är det värsta är att ni säger alla muslimer. Och jag har läst talen som är på er stämma. Och det ni gör är ju, ni försöker bara skrämma med att det är människor som är annorlunda som kommer hit. Och de kommer att ta er kultur ifrån er. Ni kommer inte få ert språk och ni kommer inte få era traditioner. Det enda ni gör är ju att ni skräms. Och min fråga är så här, ja, men när är utgångspunkten för svensk kultur? När börjar det? Vad är det? Det vi ser idag, som jag sa, det är en successiv anpassning till den muslimska minoritetens krav på det svenska samhället. Man har på förskolor i Malmö slutat servera fläskkött. Vi får inte längre sjunga kristna psalmer i samband med skolavslutningar, till exempel den blomstertid nu kommer. Svenska skolelever förvägras att fira skolavslutningar i kyrkan därför att det kränker den muslimska minoriteten. Vi ser könssegregerad simundervisning på kommunala badhus därför att muslimer anser att flickor och pojkar ska inte bada tillsammans. Men Jimmy Åkesson, du har ju blivit emotsagd på väldigt många av de här punkterna där man säger att du har ingen grund för vad du säger. Jag sjöng till exempel den blomstertid du kommer på den senaste skolavslutningen. Men när du drar alla muslimer över en kam, det är svårt att uppfatta din artikel på ett annat sätt. Alltså, hur kan en muslim bli accepterad i Sverige, menar du? Genom att anpassa sig till det svenska samhället. Genom att inte ställa den här typen av krav på särrättigheter och särlagstiftning som centerpartisten Mahmoud Aldebe. Och vad är det att vara riktig svensk då? Att vara riktig svensk är ju för det första att man har en övervägande svensk identitet. Att man anpassar sig till svenska normer och värderingar. Att man anpassar sig till svenska lagar. Och att man försöker förstå sig på det svenska kodsystemet och så vidare. Mm. Men jag tror så här, Jimmy. Alltså, om man har en stark
starka rötter i den egna kulturen och tradition, då behöver man inte vara orolig för andras kultur och tradition. Och Problemet är att ni försöker förvirra oss. Det som jag tror är viktigt att säga är att det finns ingen startpunkt för när den svenska kulturen fanns. Utan det här är en utveckling där människor reser över gränser, möter varann och det blir nya och bra traditioner. Och jag är jättetrygg i min egen kultur och min egen tradition. Men det betyder inte att jag är orolig. Och då betyder det att jag inte är orolig för om det kommer andra kulturer hit som vidgar mina vyer. Det är inte jag heller. Jag är inte heller orolig för det. Fast jag tror att du är det. Jag är orolig för att mitt samhälle, det svenska samhället, anpassas till exempel en kvinnosyn som finns inom islam, som kräver könssegregerad simundervisning, som kräver särskilda öppettider på badhus för män och kvinnor till exempel. Nej, men det är alltså, du gräver ju bara i grumliga vatten, tycker jag. Tillhör könssegregerad simundervisning den svenska kulturen, menar Nej, du? Men det är klart att vi måste diskutera tycker invandring. Tycker du att det tillhör den svenska kulturen? Får jag svara på frågan? Och det är klart att vi ska diskutera problem med invandring i Sverige. Det är väl ingen som har någonting emot det. Men det är när man kollektivt bestraffar en hel grupp. Men det gör för då har det. Du gått över... Jo, men det är muslimerna det är fel på. Det är invandrarna det är fel artikeln. På. Jo, jag har läst både artikeln, jag har läst hela artikeln, jag har läst talen som har varit på eran stämma. Ni, hela tiden handlar om det invandrarna det är fel på. De kommer att sänka lönerna för de anställda i Sverige. De kommer att ta pensionerna från pensionärerna och de kommer att förstöra den svenska kulturen. Och jag tror att ni är otroligt otrygga i er egen kultur och tradition. Därför är ni så oroliga för att någon annan kommer hit och tar det ifrån. Jag tycker, som jag sa tidigare, det här tillför. Sen ska vi diskutera hur ska man följa lagstiftningen? Hur ska vi få en bra integration mellan svenska kulturtraditioner och de som kommer med människor som kommer från andra länder? Det är precis det jag försöker diskutera i den här artikeln. Om man kan bortse från den här rubriken som alltså Aftonbladet har satt, så diskuterar jag islams påverkan på det svenska samhället. Hur vi svenskar tvingas ge avkall på vårt sätt att leva därför att vi nu har en stor muslimsk minoritet i det svenska samhället. Men Jimmy Åkesson, du blir också motsagt på nästan samtliga punkter utav forskare. Du har till exempel hänvisat till Brås forskning och då finns det ingen sån forskning. Jo, den finns Men det här är ditt eget uttalande att du säger att jag ska göra allt vad som står i min makt för att minska antalet muslimer. Och då undrar jag, hur ska du göra? Vad är det du ska göra? Jag ska göra allt som står i min makt för att vända den här trenden. Det vill säga, det svenska samhället måste sluta anpassa sig till muslimska påbud, till den muslimska minoritetens krav. Jag menar, kommer man som invandrare till Sverige, då måste man anpassa sig till det svenska samhället. Man kan komma som muslim även till det Sverige som jag vill ha. Det är helt okej. Men man ska inte ställa krav på att jag och andra svenskar ska anpassa oss efter hur muslimer vill leva, utan de får anpassa sig efter hur det ser ut i Sverige. Det är det som är min huvudpoäng. Och vad ska hända med dem som eventuellt inte följer din? Jag tycker att det allra viktigaste är att det svenska samhället slutar att anpassa sig efter krav som till exempel centerpartisten Mahmoud Aldebe ställer på att vi ska införa särlagstiftning i Sverige. Jag har fortfarande inte fått något svar från dig, Maud Olofsson. Din partikamrat och riksdagskandidat Mahmoud Aldebe, ordförande för Sveriges muslimska förbund. Det kan väl inte ha något sharia-lagar i Sverige? Han vill införa särlagstiftning. Ja, kan man kräva särlagstiftning och samtidigt företräda Centerpartiet? Ja, men han är ingen kandidat. Han står på en nomineringslista. Du försöker att smeta någonting på mig som gör mig otroligt upprörd. Kan man kandidera för Centerpartiet? Snälla, stå för dina egna åsikter själv. De är så främmande från det jag står ifrån. Det är så svårt att svara på den frågan. Kan man företräda Centerpartiet och förespråka särlagstiftning för muslimer? Nej, men det som är viktigt är ju att om människor kommer hit till vårt land så måste man väl kunna få vara... Kan man få ha moskéer? Jag menar att det är väsentligt att man måste ha traditioner med sig som man får ha också kan i Sverige. Kan man förespråka särlagstiftning för muslimer och företräda Centerpartiet? Det är en väldigt väsentlig fråga. Du är Sveriges vice statsminister. Du måste kunna svara på den här frågan. Men det är klart att man måste följa svenska lagar. Det är väl inget konstigt i det. Men det som är det man värsta alltså med dig... Man kan inte förespråka särlagstiftning för muslimer. Det som är det värsta med din argumentering, det är ju att du tar alla muslimer och så säger du att de är onda. Vad är nästa grupp för dig? Är det judar? Är det svenska de som är med i Svenska kyrkan? Det jag skyller är den politik Låt mig få prata färdigt. Det jag skyller på, det är dig och dina kollegor i riksdag och regering därför att ni för en felaktig politik. Jo, det är ni som har skapat det. Reaktionerna var ju otroligt starka igår. Det var väldigt många som drog parallellen till nazismen. Att man på samma sätt. Alltså, vad tycker du att det är för skillnad att säga att judar inte ska finnas eller att muslimer inte ska finnas i Sverige? Jag har inte sagt att muslimer inte ska få finnas i Sverige. Jag tycker att det är, alltså, man tillskriver mig en situation.